Hallå, välkomna till Maskinentreprenörernas monter och den här paneldiskussionen vi ska ha som vi har benämnt framtidens maskiner. Men vi kommer framför allt lyssna och titta på elektricitet här. För det är lite grann det som alla går och tänker på, var är detta på väg? Vi kommer hålla på en halvtimme, alla kommer få svara på de här frågorna som ni undrar över. Och jag heter Mikael Appelgren, jag är chefredaktör för tidningen Maskinentreprenören. Och det finns namnskyltar här som ni ser, men vi tänker ändå börja att därifrån göra en presentation av det här gänget som står här. För här har vi lite av elgräddan i Sverige ändå. Och att ni talar om var ni kommer ifrån och var ni står elektriskmässigt just nu i era maskinpark. Börja med Fredrik där. Ja, Fredrik Askling heter jag. Jag kommer från Swecon Anläggningsmaskiner. Och jag har varit med tillsammans med ett antal trevliga kollegor och lanserat de maskinmodeller som vi har. Och vi har 5 modeller idag som är säljbara och som kan komma ut till kunder. Lastare i storlek upp till 5 ton och grävare upp till 2,5 ton. Fredrik. Fredrik Holmqvist heter jag, vd Maskinia. Vi representerar ju Case, Dosan och Bergman. Och vi har också 5 maskiner faktiskt. Ni kan se den ena som står här som är en hjulgrävare på 19-20 ton. Säljs i ganska stora volymer i våra grannländer Norge och Holland. Finns också en 30 tonnare med liknande batterilösning. Sen har vi en liten rackare på 1,5-2 ton som ni har. Och utöver de 3 dosalmaskinerna så har vi en case-maskin. De kommer med flera nästa år, men det finns en 1,5-tonare som var väldigt, väldigt trevlig. Jag var nere och körde den i Tyskland förra veckan. Och från Bergman så har vi en dumper på 3,5 ton som är full elektrisk. Så man kan både gräva och lasta och flytta. Det var mycket. Delvator. Magnus Hansson heter jag. Delvator Hitachi. Vi har ju haft elmaskiner i Hitachi-koncernen ett tag. Nu är det batteri som är det senaste. Och det som är mest på tapeten. Så det är minigrävare och upp till 135 då, 15 tons klassen. Sen finns det ju även större lösningar som finns i Hitachi-sfären. Sen har vi också elmaskiner för de riktigt stora på gruvsidan, men då är det ju kabel. Och det finns ju kabel både på medelstora och på riktigt, riktigt stora 200 ton och uppåt. Så det finns. Bra där. Yes. Mats Lindén heter jag. Jag jobbar på KH Maskin. Vi har ju Kobelco, Wackenhuysen och Kramer. I dagsläget har vi grävmaskin 1,7 ton batteri. Vi har en Wackenhuysen lastmaskin, en 2,5 ton och vi har ju Kramer också, en batterimaskin. Sen har ju vi väldigt stort sortiment på Wackenhuysens light equipment, alltså markvibratorer, betongvibratorer. Har vi mycket batterier också. Anders Forsberg representerar Zeppelin Sverige och då representerar vi också Caterpillar. Och tittar man på elsidan så jobbar vi då i Sverige då med trådbundet i Aitikgruvan, det är den stora maskinerna. På de andra maskinerna så pågår det utveckling som kommer från Caterpillar framgent. Ja. Och som ni märker, det är ingen längre som diskuterar om det här med elmaskiner kommer bli något eller inte. Det har vi redan passerat och ni vet att byggbranschen har ju sina planer för att vara fossilfria och det ska redan om några år ska utsläppna minskat markant och 2030 som är inte långt borta till hälften. Så att det här är någonting som är väldigt aktuellt och det kommer att hända. Men det är några problem här och jag vet att jättemånga kunder undrar hur det här ska gå och hur det ser ut. Och jag tycker faktiskt att vi börjar att titta på elefanten i rummet direkt.
priset. Det är ju dubbelt så dyrt, alla de här maskinerna, om man förenklar det. Hur ska detta gå till? Jag vet att jag har hört några av er säga, ja, men det är inte meningen att den här vanliga entreprenören ska köpa det här, utan det är de som är väldigt nischade. Men det kommer ju inte gå. Alltså, det är ju ganska kort om tid för att komma ner här. Så hur ska vi finansiera det här? Hur har ni tänkt? Jag vet inte om vi ska börja med Fredrik här. Jag kan väl se... Onekligen, priset är ju lite grann av en tröskel, men samtidigt så ser vi också, det finns flera delar i det här. Dels så har vi ju då de uppenbara fördelarna som kommer med elektriska maskiner. Till exempel när man jobbar trånga utrymmen, man kanske också delvis jobbar inomhus, det blir en arbetsmiljöfråga. Men sen också så kommer vi förhoppningsvis inom kort kunna se också att man ställer krav ifrån stora kunder. Att ska det här arbetet göras så ska det göras utsläppsfritt. Och då finns ju också en möjlighet att man kan då få en ersättning som vi hoppas att utvecklingen går mot. Och att man får en ersättning som motsvarar och kan överbrygga den här då dyrare investeringskostnaden. Ja, jag vet att maskin jag har en... Jag har pratat med dig så du ska få komma sist här. Men jag skulle vilja höra med... Wacker-Neuson har ju hållit på länge och ni har ju maskiner ute i Europa som faktiskt rullar i skarpt läge. Hur har det sett ut och hur tänker ni här? Ja, först och främst så är det ju inte dubbelt så dyrt. Inte Wacker-Neuson i alla fall. Det kanske handlar om 30-40% så att vi ligger prismässigt ligger vi väldigt väl. Det brukar man kunna räkna hem ganska snabbt. Alltså det du slipper göra på service och dieselkostnader, så den kalkylen är lättare, men det kanske också har med att göra att vi har lite mindre maskiner givetvis. Så att jag tycker inte priset är så stort problem längre faktiskt. Inte på våra maskiner. Det är inte säkert alla håller med, men det är Anders, eran den här C-Line stora är det 22 tons spanngrävare. Den kostar 7 miljoner. Ja, det du pratar om är Z-Line, ja, som tillverkas av dealen då i Norge då, på Pond Equipment tillsammans då med Caterpillar. Där har man ju då den maskinen plus några andra också då, då. Och den är i den kostnadsstorleken, ja. Är det lagom? Det är väl upp till vad får miljön kosta. För det handlar väl lite grann om att vi måste alla, framförallt beställarna måste, det Fredrik var inne på, vi måste ju få en ersättning för de här maskinerna i utförda jobb. Vi måste komma, tycker jag, verkligen att alla måste dra sitt stå till stackarna. Vi måste betala mer för att naturen ska må bra utav det. Vi måste tänka på ett helt annorlunda sätt. Men sen kommer ju det här att i alltid initialt skede vad det gäller tillverkningen är ju då att kostnaderna är ju sky high så att säga. Och den kommer ju som då dieselmotorn kommer fram också och den biten, det kommer ju hela tiden att sjunka så att säga. Så att... Jag förstår hur du tänker. Det är ändå dyrt för den som ska köpa. Eller? Får jag kommentera eller? Nej, jag ville bara poängtera att det är dyrt. Men det är klart att det finns andra saker. Jag vet, Magnus, du och jag pratar lite. Du ser det som en pedagogisk uppgift här också. För du har berättat förut att det här kommer inte bli lätt för oss att förklara med priset i tanke. Utveckla lite hur du tänker då. Ja, det är ju, priset är ju en av utmaningarna vi har. Nästa, det kommer vi säkert till här, men det är ju liksom infrastrukturen som krävs. Och har vi våra vanliga kunder, så entreprenörerna som vi har här i Sverige, de vill ju göra jobbet. De vill ju gräva sin grop och de vill fixa sitt jobb. Och vad kommer krävas av oss som leverantörer för att se till att det fungerar på arbetsplatsen? Och det är inte bara att leverera en maskin som är laddad. Det gör vi idag. Vi tankar ju maskinen innan vi levererar den och sen sköter det sig själv. Så kommer det inte vara med batteri, utan vi måste ju hjälpa till och stötta upp i hela det här inledningsskedet våra kunder. Så att det finns det som behövs. Fredrik på maskinen, du har räknat på det här, säger du.
Du har sagt att det här går att räkna hem. Det är inget problem. Först vill jag att vi skiljer på två saker. Det du pratar om, att på de mindre maskinerna, där är man redan genom en industrialisering av det här. Det vill säga, det kommer direkt från fabrikerna. Man har alltså stoppar i en elmotor i fabriken, allting pluppar ut i slutet på linan. Det gör att kostnaden blir kanske 20, 30, 40 idag. Och det är mer en prissättning, därför att en elmotor kostar mindre än en dieselmotor. Så det är mer en prissättning. De här sakerna som vi pratar om är långt ifrån vad de första, ska vi säga, PON pratar vi om. Jag vet att det finns en del sådana saker på Volvo också. Då sa han, där man, alltså, man har ingen industrialiserad produkt, utan man har byggt på en befintlig dieselprodukt, en batterilösning och en elmotor. Och med de mindre maskinerna, där är vi industrialiserade. Batterierna kostar lite mer, därför kostar maskinen lite mer. Men på de icke-industrialiserade maskinerna, där är vi precis i introduktionen av elmaskiner. Och då är priset 2 eller 2,5 gånger. Men tittar man på det här nu i Sverige, vi pratar 7 miljoner ungefär, så du förut. Då får man ett bidrag om man söker statligt stöd på 20%. Och det gäller de maskinerna som har en motor som är större än 15 kilowatt. Kan vi dra bort 1,5 miljon från de här 7? Och så tror jag att den tekniska livslängden för en sån här elmaskin kommer vara lite längre. Batterierna håller i 10 år, det garanterar man. 3000 cykler på, då sa han 165 man är ute. Det betyder 300 cykler om året ungefär. Räknar man då på 10 år på mellanskillnaden mellan vad en dieselmaskin hade kostat i service och i diesel mot en el, så blir det ungefär 1 miljon på 5 år, 2 miljoner på 10 år med dagens priser. Och då räknar jag med att inflationen eller prisutvecklingen på el och på diesel är ungefär likadan, så gapet består. Då betyder det att vi är nere i 5,5 minus 2 miljoner, då är vi ner i 3,5. Då är gapet 600 000. Och tänker man då 10 000 timmar, så är det 60 kronor i timmen. Och tittar vi i Norge, i Oslo, där man precis har handlat upp den här typen av tjänster på vatten och avlopp, så var Norges stad beredd att betala 30% högre timpenning än vad man hade idag för en dieselmaskin jämfört med elmaskiner. Men det här är ganska, alltså det här är ju ganska svår just nu att förklara i ett försäljningsskede, det här du gör. Jag tycker det var jätteenkelt. Ja, alltså det var ju uppenbart här att man, om man tar 1 000 kronor idag för en dieselmaskin, så kan man ta upp till 1300-1400. Ingen vet andrahandsvärdet än. Alltså det är ju i starten här som det här är ju jättelång, och jag kan hänga med, och jag tror många här hänger med. Men vi vet ju inte ens andrahandsvärdet riktigt än på de här elmaskinerna. Det måste ju vara en utmaning både för er som leverantörer och såklart för kunderna att våga lägga de här dubbla summan. Det som är tufft här är ju inte andrahandsvärdet när det är klart, utan det som är tufft är ju om någon kommer med någonting om 2 eller 3 eller 4 eller 5 år som är så pass mycket bättre att du inte kan fortsätta och måste byta in det här. Men jag tror att vi kommer ha en utveckling där andra områden kommer behöva de här maskinerna som vi har tidigt. Så de kommer ha ett värde även efter 5 år. Men restvärdet som jag räknat på i det här, det är ju 0 efter 10 år. Så det är inte det spelar ingen roll. Dessutom kan man ju ta de här batterierna som är en stor del och använda ytterligare 10 år på en industri eller i ett hushåll. De kan vi sätta hemma, du och jag, Micke. Och sätta solceller på taket, och så kan de fungera i 10 år som ackumulatorer under dagarna, så vi får el på natten. Fredrik på Svekon, jag vet att för ungefär ett halvår sedan när vi pratade om det här, då sa man på Svekon att vi tror nog inte att det är de normala just nu maskinentreprenörerna som kommer köpa de här. Vi ser det som en nisch produkt för de som har absolut något ekologiskt mål mot sina beställare och kunder. Är ni kvar i det tänket? Nej, vi har ju faktiskt fått, vad ska vi säga, revidera vår uppfattning flera gånger.
Jag är faktiskt väldigt förvånad över hur brett intresset är. Alltså man märker att det är väldigt många företag som har flyttat upp klimat på sin agenda. Vilket gör att det är många som kommer till oss och söker till er och just med frågeställningen om vad har ni för maskiner och hur kan de hjälpa oss att uppfylla våra klimatmål? Och det tycker jag är, det är en intressant utveckling, för det här, det blev liksom inte riktigt den här nischade produkten som vi hade trott, utan efterfrågan är väldigt spridd. Och egentligen så känns det som att om vi nu bara kan liksom leverera en tillräckligt stor flora och variation av maskiner, så kommer det här få en väldigt god fart. Det finns mycket som tyder på att det kommer släppa. Ja, varsågod. Vi har ju ett tydligt miljömål ifrån världen att vi måste ju förändra det här. Mm. Man kan göra det på olika sätt. Caterpillar jobbar ju med hybridteknik, de jobbar med olika ben, med vätgas, med batteri och såna här saker. Och det är där jag tror vi måste jobba också med. Next Generation har vi dragit ner förbrukningen med 20% bara i bränslet. Vi jobbar med HVO100 i alla maskinerna. Det betyder också att det bidrar ju till den här nedgången på en gång. Jag tror det är viktigt att komma ihåg, vad kan vi göra idag, vad kan vi göra imorgon och vad kan vi göra om 5 år? Jag tror vi går lite för fort fram med att ta batterierna som ska ersätta och lösa alla klutar på en gång, så att säga. Det viktiga är ju nu att vi ska jobba med en lägre förbrukning, bättre produktivitet och bli mer effektiv, liter per ton. Där måste vi börja, tycker jag. Sen ska vi givetvis ha den här elsidan. Men elsidan har vi inte infrastrukturen. Om alla kopplar in sina elbilar plus lite maskiner idag, ja, men då slocknar vi också. Så att det har ju kommit så ellagringssystem nu som borde kunna fungera ganska bra, men de är också 3 miljoners klassen för att kunna ladda en sån här. Magnus, du berättar för mig att det finns maskiner på väg in i Sverige, både från Japan och från en holländsk partner, tror jag. Ja, va? Tysk, men att det, allting bara går direkt till Norge. Det finns inga maskiner egentligen att sälja så här, för norrmännen dammsuger allt. Ja, de tar hela. Kan du utveckla lite varför du tror att det är så i Norge? Norge har ju alltid varit i framgångsland när det gäller ekonomi eller miljötänk. Och det styrs ju av ekonomi, klart. Men Oslo är ju i framkant och de satsar ju, de betalar för det. För det är ju en initialt kostsam historia. Men det är ju också där vi lär oss mycket. Att det är inte bara ett liksom plojgippo, utan det fungerar ju faktiskt. Det går ju att räkna hem. Får jag fråga, har ni någon nytta av att ni har norska ägare nu? Alltså, tror du att ni kan få mer och bättre information den vägen? Ja, så är det ju absolut. Vi har ju nära kontakt. Så att det gynnar ju oss som svenska återförsäljare väldigt. Yeah. Får jag fråga en annan sak också? Vi har ju service på de här. Alla säger ju att ja, men det kommer bli mycket lägre servicekostnader. Det är färre delar, de håller längre. Men finns det servicetekniker? Vad ska de här ha? Har ni funderat på om de här ska få kompetens? Ska de vara elektriker? Kommer vi att hitta dem överhuvudtaget? Ska vi omskola de vi har idag? Vi till exempel på kramersidan får ju inte skruva med deras maskiner om vi inte har kört den utbildningen som de har i Tyskland på högspänningsfordon. Så det är en helt annan kategori mekaniker som måste hålla på med det här. Det är betydligt farligare grejer de här. Alltså ampären är ju löjliga på dem. Så det är just att inte bara, det är väldigt lätt att göra något fel så det börjar brinna till exempel eller skada dig, så att vi har nischade mekaniker som åker på de utbildningarna, för det kräver en hel del tid. Också i felsökningsläget. Liksom. Är detta ett orosmoment för kunderna? Att det inte finns, kanske finns servicepersonal? Inte för kunderna, men för oss. Ja, branschen har ju inte så mycket utbildade människor runt det här. Jag diskuterade igår med en del skolor just rörande det här ämnet. Vad de har i sin utbildning idag som utbildade mekaniker, alltså. Och de har ju väldigt, väldigt liten del
Så där tycker jag att vi maskinleverantörer måste ta kontakt med skolorna och jobba tillsammans med dem för att utbilda både kunder, oss själva och framtida tekniker och maskinister, helt enkelt. Man behöver ha en grundläggande elutbildning, en grundläggande högvoltsutbildning för att hålla på med det här. Och det har våran kollega i Norge gjort med hela sin personal på servicesidan, och det planerar vi att göra framöver också när det rullar igång det här. Så att Swecon tror jag har börjat titta på det här och har några, om jag inte är missinformerad, som jobbar med fokus på elmaskiner redan och lär sig detta. Ja, vi har gjort som så att vi har då valt ut ett antal tekniker per ort. Och vi har ju också då sagt som så att man får alltså inte leverera ut maskiner, man får inte arbeta med dem om man inte har genomgått en viss utbildning. Och det är ju inte bara för att ge god service, utan det är ju också av ren säkerhetsskäl. Men visst, absolut, om vi tittar på tekniker som helhet så är det en bristvara i branschen. Och vi slåss ju om samma resurser. Så det vore ju önskvärt om man liksom fick in fler i branschen som tekniker. För det kommer ju absolut att behövas. Har Delvator börjat titta på detta från din tanke på Norge? Det är ju, precis som Fredrik säger, så norrmännen, de har ju... Det finns ju ingen branschsäkerhet fast, eller ingen lagstiftning som riktigt berör detta. Utan det är ju upp till oss som seriösa aktörer att lägga ribban på rätt nivå. Och det gör vi genom att utnyttja de här egna interna utbildningarna, att se till att personalen har kunskapen för att göra ett säkert jobb, ett bra jobb. Sen är det ju betydligt mindre problematik med elkomponenter i sig. Det finns ju elmotorer i alla industrier idag och så vidare, så det är ju väldigt säkra komponenter, så det ska ju inte vara så mycket strul som det är på våra konventionella maskiner. Men det är upp till oss i dagsläget, upp till oss som leverantörer att tillgodose. Vad tror ni om att det här kommer tas hand om rentalföretagen egentligen, med tanke på det vi har pratat om, priset, lite osäkerhet med andrahandsvärde, att de första maskinentreprenörerna som... Är det inte smartast att sälja det här till rentalindustrin egentligen och se vad som händer, istället för att liksom gå ut och lansera det här med Pelles schakt som har liksom 10 anställda och ska göra en sån här investering? Jag känner att han är nog lite försiktig ändå. Hur tänker ni? Tror ni att rentalindustrin kommer ta mer av detta? Eller ni har ju själva rental... Jag tror ju att de kommer vara först. Det är de redan nu hos oss, och det är jättebra för hela branschen att de kommer ut där, för då får ju fler kunder möjlighet att prova dem också. Mm. Så ja, det är bra för alla parter att de går först ut i rental, för då, som sagt, då syns det verkligen att de funkar och alla får prova. Så rentalkunderna är väldigt viktiga i alla fall för oss på batterisegmentet. Jag kan bara hålla med där. Alltså att om man har det är ju en ytterligare liksom en kanal ut. Alltså våra, vad ska jag säga, mera normala kunder eller våra typiska företag som köper maskiner, de är ju givetvis viktiga, men om man då ser rentalkanalerna som ett komplement. För jag tror att i många fall så handlar det om att det finns kanske i branschen en viss skepsis. Vi vet att vår bransch är delvis konservativ. Man kan testa en sån här maskin som man hyr, och sen så kommer man upptäcka att det här var ju funktionellt, det här var ju bra, det här fungerar ju. Och helt plötsligt så har man liksom provat själv. Där kommer ju liksom hyresbolagen in på ett väldigt bra sätt. Ja. Någon som vill tillägga? Ja, Anders. Vi har ju på Zeppelin har vi ju Zeppelin Rental, och vi ser ju en stor förändring att man hyr ju mer maskiner. Precis, jag håller med, det kommer nog bli så här. Men vi ser ju att hyrsidan ökar ju mer och mer på normala maskiner också. Varför det då? Det är ju snabba beslut att vi ska ha ett projekt, vi ska ha tag i maskinerna väldigt snabbt. Och det här är ju då, rental kommer ju vara en helt klart första ut på marknaden, tror jag, där man vill prova. Absolut. Ja.
Jag tänker så här att Claes här står med mikrofon och det kan finnas spännande frågor här ute. Räck gärna upp handen och ställ, för de här killarna som står här har tänkt på det här ganska länge. De har svar. Lite osäker, ja. Jag kommer från en kommun på södra sidan. De har ett vattenverk, va? Och det har väl alla kommuner. Och den ska ju, finns det dammar som ligger sand i, va? Då går man ner med en hjullastare, så tar man ut sanden som, och rena vattnet. Så lägger de i ny sand. Och då måste de ju ner i bassängen så här, va? Med maskin. Och det är de tjurna med, va? Då ja. Tog de dit en hel maskin. Och det gick bra kanske att köra ner det där i sanden. Men sen skulle de åka upp med maskin bakåt. Då orkar inte han. Nej, du menar att det finns tekniska saker som de inte riktigt fixar ännu också. Det är ju upp till leverantörer att överbevisa detta såklart här framöver. Nej. Jag tror det är ju viktigt i alla fall, och det är det tillverkarna i vårat fall då, Caterpillar tillser ju, att man har den här instruktionen till er som kunder att vilken kapacitet man har. Givetvis är det som alltid att man måste gå igenom de kravställningarna som ni som kunder har innan, och då bör vi få reda på också vilka kravställningar som är, men det gäller ju allt, va? Så att det spelar ingen roll om det är en dieselmaskin eller batteri. Varsågod, Jan. Ni var inne lite på det tidigare, det här med infrastrukturen för elen. Liksom. Men har ni fått något från den marknaden, vad det handlar om när det är utbyggt för såna här, kunna hantera de kraven ni har för att helt enkelt köra el? Ja, det är en bit kvar, men hur tänker... Ja, vi kan fråga Svekon lite, för jag tror ni har börjat tänka på det här. Ni har ju maskiner ute, liksom. Mm. Vad var själva frågan? Alltså, tror ni att det är på gång, den här infrastrukturen, så att maskinerna går att ladda ordentligt? Ja, men alltså, vi ser att det är jättemycket fokus på just el nu till maskiner. Men om vi ser till var vi befinner oss i dagsläget, så är ju det inte riktigt en flaskhals. De maskinerna som vi har ute från Volvo, det är maskiner som man tar nyladdade på morgonen, och sen så är de designade för att klara det lite luddiga begreppet en arbetsdag. Mm. Det betyder då i praktiken kanske då för en grävare 2 timmars slevande, eller för en lastare 3,5 timmes aktiv körning. Och det är det här som då gör de här maskinerna som är mindre. De går ju oftast inte 8 timmar intensivt per dag. Men utmaningen ligger ju snarare i när vi kommer uppåt i storlek, där man ska köra länge och utan rast. Då kommer det ju bli en liten av en flaskhals. Mm. Och där tror jag vi får jobba på bred front för att få till bra lösningar. Mm. Fredrik? Vi pratade om det i montern förut idag. Det är inget problem med våran hjulgräv till exempel, och ladda den på över natten på en arbetsplats. De flesta arbetsplatser har 400 volt och 64 ampere eller 32 ampere, inga problem. Men när du börjar gå upp till exempel på en 30-tonnare och du står och slevar en hel dag och har dubbla batterier, då snackar vi 1 megawattimme. Mm. Och börjar du ha mycket sådana maskiner runt om i samhället, och det är klart att det kommer börja påverka vilken typ av infrastruktur, och framförallt hur det påverkar nätet. Om du ska ha ett jämnt nät, vilket du behöver om du ska ladda och så vidare. Så att i första hand tror jag att det kommer vara gruvnäringen som kommer börja med det här, och sen på vissa utspridda stora projekt och så vidare. Och då gäller det att man, när man tar det här projektet, att man tillser att det finns en infrastruktur in elmässigt och så vidare. Det kommer förmodligen bli en del framåt när det finns mer produkter framme, helt enkelt. Ja, vi börjar få lite ont om tid, men jag skulle vilja kolla med publiken. Alla ni som känner, jag skulle nog gärna tänka mig att prova en elmaskin. Skulle ni kunna sträcka upp handen så får jag se? Det är nog 30% här i varje fall. I och för sig ser jag att det var en leverantör här också som sträckte upp. Är det någon som känner att ni blev klokare när ni fick höra de här berätta idag?
Ja, det kändes skönt i varje fall, underbart. Ja, jag tror att vi faktiskt har nått vägs ände med elen just den här gången. Det var jättekul att det kom så många och att intresset var så stort. Vi tackar så mycket. Ge dessa killar en applåd gärna.